Fredag är det final i Sikta mot stjärnorna och innan Bingolott fortsätter kommer ett kort program inför stjärnfinalen. Mot stjärnorna. Ja, nu är det klart. Nu bestämmer jag vem som ska bli den fjärde och sista artisten i finalen. Bestämmer du? Det tror jag inte. Vi är tre i den här juryn, kom ihåg det. Jag är klar med min. Ja, min är helt klar också. Det är inte samma min, som din. Jag kan säga min är mest klar. Oj, tyst med den, nu ringer det här. Redaktionen, god afton. God afton, Andrel Holm här. Tjena, Holm, vad bra. Du, vi har jättekris här. Vi ska utse extra artist i finalen och kan inte bestämma oss om den sista. Ja, det löser jag direkt åt er. Ta med varsin favorit. Nivån är så pass hög i år så det tycker jag att vi bjuder tittarna på. Är det sant? Ja, det kör vi. Ja, men det är ju lysande. Hörru du, då kan du gå och sätta dig i din sista bodega igen så fixar vi det här. Hej då. Då gör jag det. Hej då. Vad bra, Ping. Då börjar du. Då vill jag ha med Karin Mattisson för hennes fina tolkning av Du måste finnas som Helene Sjöholm. Och du var så bra så du skulle kunna platsa som stand-in i musikalen, tycker jag. Grattis! Känna min ord och sedan förlåta. Friden i själen jag vän skulle skänka mig den. I finalen kommer vi också få se Niklas Karlsson och Ragnar Bolin som Supertramp i Breakfast in America. Mycket bra stämsång och en resa in i det sena 70-talet. Ja, nästan lika raffis som Supertramp är ju George Michael. Och Andreas Karlsson var George Michael i ett av programmen och han kommer med till finalen. Och på det sättet får vi dessutom ett riktigt smaskigt dansnummer i finalen. Ja, hörni, det där var de sista artisterna. Nu är vi klara med vårt jobb. Och tidigare ikväll så kom vi fram till Magnus Uggla, Maria McGee och Skunk Anansie. Som sagt, va, nu syns inte vi förrän nästa fredag klockan 8 i den direktsända finalen av Sikta mot stjärnorna 1997. Missa inte det. Sikta mot stjärnorna! Nu har det blivit dags för den årliga finalen i Sikta mot stjärnorna. Vinnarna tillsammans med ytterligare 6 utvalda från höstens program. Allt direkt sen. TV4. Sikta mot stjärnorna final 97. Fredag klockan 8.